Hejsan. För ett tag sedan visade jag ett album som jag hade gjort i papper från La Blanche som heter Maritim. Nu har jag fått möjlighet att göra ett till med papper från La Blanche. Och denna gången heter papperna Timeless. Tänkte vi kunde titta på papperna först innan jag visar albumet ordentligt. Precis som på de andra så är det hela sidor, alltså 12 gånger 12. På en, men sen så på baksidan har jag använt i den storleken. Så där fina etiketter och sådär lite mindre på den sidan. Och då har jag använt 3 ark. Och sen på några av sidorna som jag då inte har använt än är det 6x6 på baksidan. Så där är mycket att välja på för alla möjliga skrappare. Jag gjorde ett litet album denna gången. Det är 5x6¾ ungefär. Och i centimeter blir det 12,5 x 17. Och det är att det blir den storleken är för att det är kuvert inuti. Och jag har gjort en stackt däck denna gången. Jag har klätt själva chipboarden med krämfärgad kardstock. Och så satt jag en sån 2 spets som jag klistrat ihop på mitten med en pärlsträng. Och så fick jag göra på baksidan. Så stansade jag ut en liten spets här med fiskars. Och sen var jag lite osäker om jag skulle ha blomma eller inte blomma, men det fick bli blomma. Det kändes bra när jag höll på att vela. Då öppnar vi. Jag har 4 kuvert i kraftfärgade kuvert. Och sen så har jag då på insidan av pärmen så har jag satt kraft också så att det ska se likadant ut. I varje ficka som blir kuvert så har jag gjort en tagg med en liten fin kant med Martha Stewart. Nu har jag inte satt några dekorationer. Jag tänkte inte jag skulle ha så mycket dekorationer här heller, men jag har ett löst foto så ni tänkte ni kunde se hur fina bilderna blev, eller sidorna blev när man sätter foto på. Ni ser, här är lite distressat runt om. Det var en liten bit kant runt om när jag skar ner. Och jag behövde den storleken, så därför tänkte jag att det blev inte riktigt bra när jag skulle distressa med någon ink. Men däremot tog jag lite vit akrylfärg och duttade lite sådär runt om, så blev det lite sådär skavkänsla. Lite svagt gröna, de är också fina, väldigt fina. Det är så behagliga färger på papperna från La Blanche. Och jag sa innan Timeless, så sa jag väl att papperna heter, och där är klockor lite överallt. Se. Så även om jag nu bara har 4 kuvert i, så är det plats för många foto i bra storlek. Så stänger vi till. Och jag har även gjort plats för dekorationer på insidan om man skulle vilja det. Jag tycker papperna är så fina i sig faktiskt. Och så därför behövs det inte så mycket dekorationer. Nu har jag ju faktiskt lite såna här kvar i den storleken. Så jag tänkte jag skulle försöka hitta på någonting med dem också. Vi får väl se vad det blir. Det var vad jag hade att visa idag. Tack för mig. Hej då.